Välkomna till den här spännande invigningen av ljusdesignen här på våran gränsbro, eller Finlandsbron som vi säger här på svenska sidan. Och då vill jag att vi börjar med lite musik. Vi ska få, det här handlar ju om att tända upp ljus, och då vill vi ju ha ljusets drottning här. Och det är ju Norrbottens Lucia år 2013. Från Övertorneå, René Mattila. Okej, vi ska fortsätta. Vårt kommunalråd, Roland Kemppainen, varsågod. Tack, tack. Välkomna allihop. När vi pratade om det här med design och invigningen, vi tänkte att det är alldeles ypperligt att göra det den mörkaste dagen. Vi ska prata lite grann om att bygga en attraktiv kommun och genom design i så fall. Men när jag tillträdde som kommunalråd 2011, då fick man höra hur allting var så slitet. Det växte gräs, ogräs vid kantstenarna, det var stora potthål lite här och där. Men då var alla partier överens om att nu börjar vi satsningen och bygger upp gator, trottoarer och gör det finare. Och vi hade hjälp av Trafikverket. De ställde upp för Övertorneå, för Matareng i vägen och anslutande vägar hit till Finland och Roskola vägen. Sen hade kommunen också byggt en massa vägar och tänkt på det här med trygghet, tillgänglighet och säkerhet. Många väljer att bo på en attraktiv ort och pendla till arbetet. Och vad är det man förväntar sig? Jo, man förväntar sig bra utbud på det ena och det andra. Allt från anläggningar till om det är sporthall, simhallar eller vad det nu är, konstgräsplaner och sånt. Men kulturen måste också finnas tillgänglig. Det måste finnas musik, teater, film, bio med senaste digitaltekniken där man kan hämta hem opera från Milano eller New York eller vad det är. Och förutom det så vill man att man ska ha bra sjukvård. Man ska ha en bra hälsocentral där man kan få bra service utan att behöva åka långa vägar. Sen det här med design. Designutbildning, alla kommuner gick med i den här designutbildningen som LTU anordnade, och då hade jag och Stig möjligheten att vara med från våran kommun. Och jag måste säga att det var väldigt inspirerande och bra för min del att få vara med och lära sig något nytt. Och för våran del så började vi med, förutom utbildningen, så hade vi den här framtidsveckan i maj där vi engagerade bybor, skolklasser och sånt, där vi bjöd in några, sen hade vi öppet hus. Och då kom vi fram till att vad är vår unika prägel, vad är det vi vill ha och lyfta fram här i kommunen. Och då började vi att den här gränsen som finns, älven, det är ju som ingen sån här hinder utan det är en möjlighet. Och då började vi prata om att bron är ju har en belysning och den är inte tillräckligt bra. Och då kom vi på idén och tanken att då måste vi göra någonting, det här med att crossborder blev namnet, gränsöverskridande. Då tar vi och belyser bron och då börjar vi jobba hårt efter semester. Och då fick vi med Trafikverket, skulle satsa 600-700 000. Ulitorne tog 300 000 och vi över Torne och kommun tog 300 000. Då hade vi löst pengarna och nu har vi jobbat stenhårt och nu börjar det bli dags för invigning. Sen vill jag också som avslutningsvis passa på att tacka alla berörda som har varit i projektet. Speciellt tack till Trafikverket som har satt så mycket för Övertorneå. Tack till Ulitorneå och tack till Övertorneå kommun för att vi har fått, att de har ställt upp på det här. Så med dessa ord så vill jag avsluta för min del och nu. Tack så mycket Roland, en applåd. Idag ser jag Roland.
Nu ska ni få träffa mannen som har gjort den här ljusdesignen. Jan Forsmark. Varsågod. Hallå allihop. Och alla de här färgade armaturerna kommer att skapa en variation åt bron så att följer med årstiderna, så att vi har gjort en massa olika färgteman, och ni kommer få se nu under invigningen kommer ni få se alla de här temana. Och vi kommer att starta med ett tema nyårsaftonen senare, så att det blir en liten nedräkning i början, och sen blir det en, jag tror det är 2 minuters färgexplosion där ute, och sen kommer det att följa de scener som ligger under året, och det går över i ett norrskens färgtema, senare över till ett vårtema. Under sommaren då vi inte har så mycket ljus på bron, men då finns det i alla fall ett blått tema med få lite inslag av svenska och finska färgerna. Och sen mot höstsidan då så har vi höstfärger givetvis, och så har vi till och med lagt in en vecka där vi har ett HBTQ-tema med regnbågens färger. Och sen går vi in i vinterfärgsättning och avslutar för nyår med en julfärgtema. Och givetvis så finns även både Sveriges och Finlands nationaldag kommer att vara ett eget färgtema på de dagarna. Och självklart har vi dubbla nyårsfiranden i 11 slaget på finsk tidräkning och klockan 12 på svenska tidräkning. Tack så mycket. Vi ska gå ner försiktigt bredvid bron på vänster sida. So we walk and stand beside the bridge on the left side. Not on the bridge, but beside it. So go försiktigt. Walk carefully. Don't slip.
Han har åkt i retrosturis. Det är klart.